Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Nu har jag inte förhandlingsprogrammet framför mig här. Har du något att ta? Jag kanske får det snart. Nej, jag har inte med. Tack. Jag skulle tro att det tar till lunch. Ja, men då skulle det möjligen kunna fortsätta på eftermiddagen då med ja. Våra vittnen. Ja. Kan ni också på eftermiddagen? Ja. Är det 2 timmar då? Ja, just det. Och jag skulle väl bedöma att det är rimligt. 2 timmar. Det är ju väldigt svårt att säga. Jag tror att för min del tar förhöret med honom kanske en halvtimme, högst. 3 kvart kanske. Ja. Samma där. Ja. Om vi börjar med det, klockan 13:30. Och sen har vi då vittnet Norminen. Ja, där tror jag också att det tar ungefär högst en halvtimme för mig. Ja, och halvtimme till 3 kvart samman. Jag tror att det är samma sak där, en halvtimme ungefär för mig. Ja, halvtimme till 3 kvart. Ska vi komma överens om att ta alla de 3 vittnena då på onsdag den 21 eftermiddagen? Ja. Är det någon som kan föra en synpunkt nu? Ska vi vänta på stenograferna bara? Satt vi 14:15 på Nörmiddagen? Någonting ytterligare säga i bevisningsfrågan?
primecrime.se. Beträffande frågan om vittnen och bevisning. Det är inte för att du kan säga att du kan bli offentligt, men man vill ju det eftersom.
primecrime.se. Den berättelse som målsäganden Lisbeth Palme har lämnat ska nu återges av stenograferna. Varsågod, en av stenograferna som vill börja. Får jag bara innan jag börjar säga att för tids vinnande så har jag skrivit efternamnet på de som har talat här. Med undantag av Lisbeth Palme. Går det bra att använda det bara? Ja då. Det är enklare så.
primecrime.se. Spak. Jag vill fråga dig, Lisbeth Palme, om du har något att fråga om innan. Du är införstådd med hur det går till här. Lisbeth Palme, någorlunda. Spak. Du kan ställa frågor om du blir tveksam. Det är bara att fråga mig. Liljeros, jag har en fråga till fru Lisbeth Palme rent allmänt. Jo, fru Palme, jag skulle vilja vädja till er att ompröva ert tidigare krav om att min klient inte ska få närvara när ni hörs. Jag vet att domstolen fattade ett beslut här, men jag bedömer situationen så angelägen. Jag menar att han har ett stort intresse av att få se hela ert agerande och hela ert hörande inför domstolen. Och jag menar att det är en rättssäkerhetsfråga att han får närvara hela tiden. Jag ber er tänka över detta och lämna ett besked. Spak. Domstolen har fattat sitt beslut. Liljeros, det är en vädjan. Lisbeth Palme, det är noga övertänkt och jag ändrar inte mina åsikter om förutsättningarna för ett fullvärdigt vittnesmål. Liljeros, varför det? Ni vill inte svara ytterligare. Lisbeth Palme, jag kan svara samma sak gång på gång. Liljeros, jag har i varje fall framfört denna vädjan. Spak. Förhöret ska upptas på stenografisk väg. Stenograferna finns här framme. Det är åklagarna som har begärt förhöret. Varsågoda. Vem av åklagarna ska fråga? Helin. Ni... När blev det bestämt att ni skulle gå på bio den här kvällen? Lisbeth Palme, det var sent. Vi talade ofta om att gå på bio, men det blev väldigt sällan av. Vi hade diskuterat att gå på en film som jag tror hette Mitt liv som hund. Men strax innan, vid 8-tiden ungefär, bestämde vi oss för att gå på den andra filmen som heter Amadeus, tror jag. Helin, var det inte bröderna Mozart? Lisbeth Palme, bröderna Mozart, förlåt mig. Helin, var det här något som ni diskuterat flera dagar eller bara på fredagen? Lisbeth Palme, nej, väldigt sent. Helin, men nej, vänta nu, Lisbeth Palme har en mening till. Men vi talade ibland om att gå på bio. Det kan jag inte utesluta. Helin, det var var det någon utomstående som visste att ni skulle gå på bio den dagen, Lisbeth Palme? Vi hade talat med Mårten om att gå på bio. De skulle göra det. Men vi hade inte ens hunnit tala. Vi hade inte ens hunnit meddela dem att vi skulle gå på samma. Helin, jag tänkte ni talade med andra. Lisbeth Palme, ja. Med Sven Aspling talade vi strax innan vi gick. Ungefär så sent som 8:30. Helin, när lämnade ni bostaden? Vid 9:30. Lisbeth Palme, ja, det var sent. Helin, och promenerade till Tunnelgatan. Tunnelbanan i Gamla stan. Lisbeth Palme, ja.
Helin lade ni märke Primecrime.se egendomligt. Var ni förföljd av någon? Lisbeth Palme, inte som jag lade märke till. Helin, i tunnelbanan då, märkte ni om någon följde efter er och iakttog er? Lisbeth Palme, ja, det var man alltid tillsammans med Olof, men jag lade inte märke till någonting särskilt. Helin, ingenting speciellt. Lisbeth Palme, nej. Helin, när ni kom till biografen Grand, vad kan klockan ha varit då? Lisbeth Palme, lite före 9, men inte så mycket eftersom vi var sent ute. Helin, filmen började 15:15, har jag för mig. Lisbeth Palme, vi stod i kö för att köpa biljetter. Helin, ni hade inte biljetter tidigare. Lisbeth Palme, nej. Helin, ni satt på skilda platser. Lisbeth Palme, ja, de hade redan köpt sina biljetter. Helin, inget ovanligt inträffade under föreställningen. Lisbeth Palme, nej, inte vad jag kommer ihåg. Vi såg några bekanta som vi växlade några ord med. Dels i biljettkön, men inte under själva föreställningen, men i anslutning till denna. Helin, jag förstår. Vad gjorde ni när filmen var slut? Lisbeth Palme, vi gjorde sällskap ut alla fyra. Helin, alla fyra. Lisbeth Palme, ja, vi gick bland det sista ut från biografsalongen. Helin, vad gjorde ni sedan? Lisbeth Palme, vi ställde oss till höger om utgången. Helin, stod ni där länge? Lisbeth Palme, några minuter för att överväga vad vi skulle göra sedan. Helin, vad pratade ni om? Lisbeth Palme, om vi skulle dricka te efteråt eller så. Men vi bestämde oss för att gå hem. Jag tyckte att någon stod bredvid fönstret till bokhandeln. Helin, strax söderom finns en bokhandel och möbelaffär. Där skulle en person ha uppehållit sig, menar du, Lisbeth Palme. Jag tänkte inte direkt på det, men vi flyttade lite på oss. Jag kände mig ofta väldigt iakttagen i samband med att vi var där och vi skulle bestämma oss för hur vi skulle gå hem. Om någon står nära, hör han vad vi säger. Helin, stod personen så nära att han eller hon kunde ha hört? Det var en man. Lisbeth Palme, ja, det vet jag. Helin, i övrigt har... Har du inte fäst dig vid något, Lisbeth Palme? Något mörkt i klädseln. Men jag tittade aldrig då, Helin. Sedan skildes ni tydligen, du och Olof promenerade Sveavägen söderut. Mårten och fästmön gick åt andra hållet, Lisbeth Palme. Ja, Helin, kan du redogöra för hur ni går, Lisbeth Palme? Vi gick något hundratal meter på samma sida som biografen. Sedan snäddade vi över vid Adolf Fredriks kyrkogata. När vi kom i jämnhöjd med refugen mitt i gatan gick vi rakt över och kom i jämnhöjd med en affär i hörnet. Där hörde vi inte riktigt vad det var för affär, men vi tror att det var klädesaffär. Klänningsaffär. Klänning. Ja, klänning.
primecrime.se. Stannade ni där? Stannade ni där, Lisbeth Palme, ungefär 10 sekunder? Det var mycket kort vi stannade där. Jag gick fram till fönstret, lite hastigt. Sedan gick vi, Helin. Sedan går ni vidare på den sidan. Lisbeth Palme, ja, tillsammans arm i arm. Helin, på vilken sida om Olof Palme går du? Lisbeth Palme, jag går på yttersidan. Helin, på hans högra sida. Lisbeth Palme, ja. Helin, går ni fort? Lisbeth Palme, ja, ganska fort. Helin, avsikten var att promenera hela vägen hem. Lisbeth Palme, ja. Helin, kommer du ihåg om det var mycket folk i rörelse på Sveavägen? Lisbeth Palme, nej, inte mycket. Vi mötte något par. Helin, du har inte lagt märke till om någon följer efter. Lisbeth Palme, nej, jag har inte lagt märke till det. Helin, kan du berätta vad som händer? Lisbeth Palme, då hör jag i jämnhöjd med färgaffären att det smäller. Jag rycker till och jag tror att jag vänder mig förmodligen i 90 graders vinkel mot Olof och säger under tiden som jag vänder mig något om att barnens smällare, att det är skrämmande på något sätt. Och i och med att jag vänder mig emot honom noterar jag att det har hänt. Och samtidigt blir jag själv beskjuten utefter hela ryggen. Det är mycket kort tidsrymd. Jag ser att Olof sjunker ihop. Jag närmar mig för att försöka söka hjälp. Allt detta sker mycket fort. Jag kanske i detta sammanhang ska säga att jag är yrkesmässigt tränad till observation. Och att jag faktiskt och att jag gör faktiska iakttagelser utan att jag analyserar i första steget. Jag hade mycket skärpt uppmärksamhet då eftersom jag var mycket hotad. Jag visste inte själv hur skadad jag var eftersom Olof sjunker ned och jag själv är skjuten. Helin, vad ser du? Lisbeth Palme, då ser jag en person som står under hörnet och stirrar mot mig och Olof. Helin, hur långt ifrån er är han tror du? Lisbeth Palme, det går att mäta upp. Jag trodde först att det var längre än det egentligen är. Jag måste ha varit väldigt nära. Kanske 5 meter bara, men det är inte närmare. Helin, kan du beskriva den personen? Lisbeth Palme, ungefär 180 centimeter lång. Har jag trott. Med uppdragna axlar och mörk jacka som jag uppfattade som mörkblå, marinblå. Som... går skulle jag tro 3 decimeter nedanför midjan. Jag uppfattade mörka byxor som jag inte uppfattade som jeans. Men det kan jag inte säkert säga. Ansiktet hade påfallande ljushet under näsan. Det var rektangulärt och med markerade kindsidor. Munnen gav ett rakt intryck. Det fanns nästan en vikning under den ljusa ytan under näsan. Liksom framskjutet käkparti eller kanske snarare haka. Blicken var mycket stirrande. Den såg inte mörk ut egentligen utan ljus som jag uppfattade. Det
som jag uppfattade det, ljuset primecrime.se på något sätt på den här platsen, men med skuggningar. Jag gjorde den bedömningen då att jag hade ingen hjälp att hämta eller hämta där. Jag uppfattade att skotten kom från längre håll. Men jag har förstått att det inte var så tekniskt. Men jag trodde jag gjorde omedelbart bedömningen att jag inte kunde få hjälp av personen. Då vände jag mig snett bakåt och där kom en person som såg spänsligare ut och det var en man. Han vred sakta på huvudet när han förstod att jag sökte hjälp som han avvisade den hjälpen. Sedan såg jag inte honom mera. Helin, kommer du ihåg mera om den personen, klädsel eller så, Lisbeth Palme? Det är nästan orange-aktigt ljus där som gör att färger är svåra att uppfatta, men något ljusare och midjelång jacka. Jag vet inte, jag såg egentligen inte ansiktet tydligt, men han gav ett spänsligare intryck. Helin, sedan då? Lisbeth Palme, det här är väldigt kort tidsrymd. Det börjar komma folk, men jag uppfattar att den person som jag har sett stirra har förmodligen under tiden som jag sökt mig bakåt för att få hjälp gått över till andra sidan Tunnelgatan. Och jag noterar fragment av att han springer bort. Jag tror att jag uppfattar ungefär två steg. Jag lägger märke till uppdragna axlar i en studsande gång på något sätt. Det där tror jag bara två steg som jag uppfattar. Jag försöker fortfarande få hjälp och det kommer människor och det kommer så småningom också polis och ambulans. Men jag ser vid ett tredje tillfälle att det står någon vid baracken som fanns mitt i Tunnelgatan. På den vänstra sidan av baracken, med ryggen mot baracken, i hörnet liksom, står, som jag uppfattar, samma person och stirrar tillbaka. Vid tre tillfällen uppfattar jag att det är samma person. Jag har inte uppfattat något mera av det. Liljeros, jag uppfattade inte det sista, Lisbeth Palme, att jag inte hade uppfattat något mera av det. Helin, du har intrycket av att det är samma mörkklädda som du har sett i de tre olika skedena, Lisbeth Palme, vid två tillfällen i varje fall, eftersom det inte var nästan några där som kom bakifrån. Det är en mycket kort tidsrymd. Min uppmärksamhet är oerhört skärpt. Almblad, jag har en karta. Lisbeth Palme, jag tänker inte vända mig om för att titta på kartan. Almblad, vi kanske får ställa kartan framför dig. Helin, eller Lisbeth Palme, jag tycker att det pratas bakom mig. Jag vet inte om det stör mig, Spak. En polisman kontrollerade en sakfråga. Jag får vädja till åhörarna att inte röra sig så mycket i rättssalen. Helin, vi har Sveavägen markerad med litet grått.
primecrime.se. Tunnelgatan finns här. Här är färgaffären Dekorima i hörnet. Du sa det att första skedet när du ser den mörklädda personen står han på ungefär 5 meters avstånd, Lisbeth Palme. Det går ju att mäta upp om man vill ha det lite korrekt. Helin, vi tar på ett ungefär. Är han närmare färgaffären än den andra sidan, Lisbeth Palme? Jag har ritat ut det. Jag vill inte onödigtvis säga det som redan finns noterat, Helin. Domstolen har inte sett de handlingarna och vet inte vad som står där. Men om jag frågar så här. Är han närmare den norra än den södra delen av... Här måste jag säga, jag har skrivit tunnelbanan, men det måste väl vara tunnelgatan. Tunnelgatan. Lisbeth Palme. Det där med norr och söder tror jag nog vi kan undvika. Jag har sagt att han står i hörnet vid Dekorima, som jag uppfattar det. Sedan går han tvärs över gatan. Helin mot den sidan. Lisbeth Palme, nej. Han står i hörnet på Dekorima och så går han över gatan. Det steget ser inte jag, men 2 steg därifrån in i gränden. Jag ser 2 steg, det är allt. Sedan ser jag om det är samma person, vilket jag... upplever. Kan du peka på den baracken längst där närmast Sveavägen på den västra sidan, där med ryggen mot? Helin, en fråga till om den här personen som du har sett. Har du något minne av om han har huvudbonad eller inte? Lisbeth Palme, nej, jag har inget minne av det. Det ger ett sangrefärgat intryck. Helin, har du sett om han hade något i händerna? Lisbeth Palme, nej. Helin, sen skulle jag vilja hoppa framåt i tiden till den 14 december förra året. Det visades en video med 12 personer. Kan du redogöra för hur det gick till när ni fick se den videon, Lisbeth Palme? Det var en så kallad videokonfrontation varvid 2 åklagare deltog. Eftersom jag är yrkesmässigt väl medveten om vad det innebär att göra en sådan här konfrontation och det vid de tidigare tillfällena hade gjorts på ett sätt som ur perceptionspsykologisk synvinkel inte är godtagbart. Och jag visste i den situationen inte hur många konfrontationer till som jag skulle behöva gå igenom. Därför var det väldigt viktigt. Spa. Ett ögonblick, fru Palme. Strömberg meddelar att det från och med nu är förbjudet att gå ut eller in i rättssalen under återstående delen av förhöret. Helin, var så god och fortsätt. Lisbeth Palme, för mig är det en oerhört svår situation att peka ut den här personen. Jag var angelägen om att det inte skulle vara för många störande moment. Spak, det är förbjudet att gå ut ur rättssalen. Advokat Arvidsson, varsågod och sitt när jag hade kommit här. Lisbeth Palme, störande moment är väldigt besvärande. Spak, jag är medveten om det. Lisbeth Palme, jag menar under konfrontationen, jag var angelägen om
eftersom det är så avgörande för en person primecrime.se man pekar ut vederbörande. Och då vill jag försäkra mig om att det störande moment som jag hade upplevt under tidigare konfrontation inte skulle vara för handen. Jag kanske inte närmare behöver redogöra för hur sådana konfrontationer går till. Det känner ni kanske till bättre än jag. Men det är mycket dåligt konstruerade ur perceptionspsykologisk synvinkel. Därför hade jag försäkrat mig om en situation där jag kunde koncentrera mig inför rätten. Jag begärde sedermera att få upprepa denna konfrontation. Helin, vad kände du till om förutsättningarna för konfrontationen när den började? Lisbeth Palme, att det var klart för mig att i och med att man har någon häktad finns skäl att misstankar riktas mot personen. Tidningarna skriver ju mycket och man vet aldrig vad som är sant. Det mesta är ju det. Inte det. Det mesta är ju inte det, men det händer. Det är klart att jag hade sett en del i tidningarna. Helin, kan du redogöra för hur det gick till vid det här tillfället? Lisbeth Palme, jag bad åklagarna att sätta sig bakom mig för att inte bli störd under videovisningen. Sedan gjordes videovisningen. Efter det var jag mycket chockad. Jag hade inte räknat med det faktum att det var den person som jag igenkände. Jag värjde mig för att acceptera den och jag tror att jag först sade något om att personen såg alkoholiserad ut. Jag var helt klar innan dess att det var denna person, Helin. Person nummer 8 som du fastnade för i förhöret, var det den person som du sett på Tunnelgatan, Lisbeth Palme? Hans utseende överensstämde med personen, utom att han inte hade mustasch då, som jag uppfattade, Helin. Fredagskvällen hade han ingen mustasch, men han hade det på videofilmen. Lisbeth Palme, ja, så uppfattade jag det. Helin, herr ordförande, jag vet inte riktigt hur tingsrätten har tänkt sig fortsättningen. Jag har inte fler frågor för tillfället. Spak, Liljeros kan vilja ställa frågor först. Liljeros, fru Palme. Polisen har talat med er vid ett flertal tillfällen, inte sant? Lisbeth Palme, ja. Liljeros, i ett kort förhör redan mordnatten i huvudprotokollet, där visade det sig att en kommissarie Kristiansson pratade med er på Sabbatsbergs sjukhus vid midnatt ungefär. Har fru Palme något minne av det? Lisbeth Palme, ja. Liljeros, kommer ni ihåg om ni fick beskriva mannen som skulle ha skjutit? Lisbeth Palme, det hölls inga förhör i den meningen. Liljeros, nej, det var ett samtal. Minns ni möjligen vad ni sade om mannens utseende, klädsel och så vidare? Lisbeth Palme, nej, jag minns att jag associerade till den grupp som har varit ett hot sedan mitten av 70-talet, nämligen Ustasha. Men det var i syfte att inte man skulle glömma bort det i det här. Liljeros, vid det här samtalet på sjukhuset, minns ni något om att mannen skulle
Minns ni om att ni sade något om att mannen hade stirrande blick? Det står på crimecrime.se. Fru Palme hade ingen uppfattning vem som kunde vara vem som kunde ha avlossat skotten. Signalement: stor, kraftig, mörkhårig, iklädd midje eller 3/4 lång, blå eller mörkblå täckjacka. Lisbeth Palme, det var inte förhör och jag var mycket chockad, Liljeros. Det finns ingen anteckning om vad ni skulle ha sagt om mannens blick. Är det möjligen så att ni inte sade något om det då, Lisbeth Palme? Det kanske inte... Vad sa du? Det kan jag inte uttala mig om, Spak. Advokaten hänvisar till aktbilaga 107, sidan 22, Liljeros. Sedan finns det en sammanfattning av förhör som jag har här. Det gäller Holmer genom Roland Ståle. Det är inte dagtecknat. Pappret finns inte i förundersökningen. Det här har jag fått separat från polisen. Det är en handling som jag fått från polisen. Den finns inte intagen i förundersökningsprotokollet. Det kallas för spaningsuppslag. Sammanfattning av förhör kallas det för. Spak: vet åklagaren vad det är? Helin: nej. Spak: kan vi få se det? Anblad: så vitt jag förstår är det anteckningen som ligger till grund för Holmers anteckning som finns intagna i förundersökningen. Liljeros: det borde rimligen ha varit på vårkanten 1986. Det står antecknat på sidan 2 i sammanfattningen. Lisbeth Palme beskriver en man som hon uppfattade som gärningsmannen. En person med kort hals, uppdragna axlar, kompakt utseende, ljus blick, vit överläpp, kinnknotor, iklädd mörkblå medellång jacka, mörka byxor som inte var av jeansmaterial. Bulliga kindknotor. Bulliga kindknotor. Omedelbart efter händelsen skrek Lisbeth Palme på hjälp. Här står inte heller något om ansiktet, stirrande blick, som ni har sagt. Kan ni göra något uttalande om att ni sagt enbart ljus blick vid detta tillfälle, Lisbeth Palme? Jag har sagt att han har stirrande blick, Liljeros. Det finns inte antecknat här, Lisbeth Palme. Jag har sagt det vid många tillfällen i resonemang med mina söner också. Jag vill återknyta till att jag har en sådan skolning att jag har lärt mig att försöka göra observationer och särskilja dem från slutsatser. Jag drog flera slutsatser redan vid mordnatten om vederbörande. Jag har försökt hålla isär det eftersom det är en svår anklagelse, Liljeros. Ni måste uppenbarligen ha blivit ordentligt chockad när detta hände, inte sant? Ni hade att ta hand om er man och kalla på hjälp, Lisbeth Palme. Det var därför jag var så uppmärksam. Mot dem som var nära mig, där
jag, där sökte jag hjälpen först, Liljerås. Chockad och pressad måste ni rimligen ha varit. Primecrime.se. Ja, men mycket uppmärksam, Liljerås. Jag återkommer till det senare. Det visar sig att ni var närvarande med den så kallade 33-åringen. Vid en konfrontation med den så kallade 33-åringen den 17. Och här ska det väl vara maj? Mars. Eller mars. 17.3. Ja, mars 1986. Advokat Gunnar Falk var närvarande. Varför tillät ni honom att vara närvarande, Lisbeth Palme? Jag var inte då informerad om hur rörigt en konfrontation gick till. Min strävan var att söka bidra så mycket som möjligt till utredningen. Men det var mycket stor röra och personer på vägen till lokalen. Dessutom vet vi ju att alla uppgifter sändes omedelbart ut i massmedia. Det fanns ingen respekt för förundersökningsmaterialet, Liljerås. Ni ställde ändå upp på konfrontationen i polishuset, Lisbeth Palme. Jag visste inte då hur dåliga förutsättningarna var att göra en koncentrerad bedömning. Jag gjorde det vid två tillfällen i polishuset, men försökte skärpa upp situationen den andra gången. Men det var ändå inte tillfredsställande. Med tanke på att jag inte visste hur många konfrontationer jag måste genomgå, såg jag det som omöjligt att medverka i den typen av röriga konfrontationer, Liljerås. I vilket avseende var det rörigt, Lisbeth Palme? Först ska man komma fram till en konfrontationslokalen, vilket innebär att man går förbi ett antal rum där det rör sig personer ut och in och fram och tillbaka. Sedan kommer man in i olika korridorer med olika personer. Sedan kommer man till ett rum där man inte vet vilka personer som är. Där dyker upp försvarsadvokat, förhörsledare, mikrofoner och annat. Det är mycket besvärande när man ska försöka koncentrera sig på en så svår uppgift som är avgörande för en människa. Som att identifiera en mördare. Liljerås, närvarande var en polisman, advokat och kanske åklagare. Är det så störande, Lisbeth Palme? Jag behöver kanske inte upprepa vad jag sade. Jag redogör för en situation som jag upplevt som rörig och störande ur min synpunkt. Liljerås, det finns ett förhör den 1 mars 1986, sidan 24 i huvudprotokollet. Ni uppsöktes i bostaden av kriminalkommissarierna, så vet jag inte om namnet är Reneborg och Sjöblom. Mm. Närvarande var statssekreteraren Ulf Dahlsten och sonen Mårten Palme. Kommer ni ihåg detta, Lisbeth Palme? Ja. Liljerås, hur var det? Tillät ni bandspelare vid det tillfället? Lisbeth Palme, nej. Liljerås, vill ni utveckla varför? Lisbeth Palme, det har redan utvecklats. Liljerås, jag ber er vara vänlig och göra det en gång till. Lisbeth Palme, allt material har läckt hittills till massmedia och används på ett integritetskränkande sätt. Jag var klar över att en bandspelning skulle utnyttjas på det sättet. Liljerås, insåg ni inte att det var en utomordentligt allvarlig utredning som polisen gjorde?
Lisbeth Palme, just det, Liljeros. Borde man inte följa de regler som var för handen, Lisbeth Palme? Det är inget som är stadfäst. Crimecrime.se har varit rättegångar före bandspelarnas tid. Liljeros, det är praxis, Lisbeth Palme. Praxis, ja, men inga nya förutsättningar. Liljeros, ni vill inte gå med på det i varje fall. Lisbeth Palme, precis. Liljeros, sonen Mårten var närvarande. Jag utgår från att ni har diskuterat händelsen. Lisbeth Palme, ja. Men vi undvek att jämföra vår vittnesbild, Liljeros. Ni talade om smällar. Trodde ni att det var smällar som barn använder sig av, Lisbeth Palme? Jag förstod inte. Jag vet inte hur sådant låter. Nu har du läst en timme här, så vi tar 10 minuters paus här. Jag måste gå av. Det kan inte stämma så. Nej, det är bara att killa.
primecrime.se.
primecrime.se.
primecrime.se. Tillfället sade om på vilket sätt ni hade sett mannen som ni beskrivit. I vilket läge ni såg honom, Lisbeth Palme. Jag förstod inte, Liljeros. Kommer ni ihåg om ni vid samtal den 1 mars 1986 berättade på vilket sätt ni sett mannen? Bakifrån, framifrån eller från sidan? Lisbeth Palme. Jag tror inte att jag gjorde någon närmare beskrivning av personen vid det första förhöret. Jag fick heller inget förtroende för dem som var där. Liljeros, jaså, varför det då? Lisbeth Palme, frågorna ställdes inte så att jag kände. Jag var ju mycket ansträngd då, Liljeros. Det förstår jag. Men mitt på sidan 25 står det, snett bakifrån såg hon en man springa på Tunnelgatan, stannade en bit, varefter han fortsatte. Lisbeth Palme, det var det här två stegen som jag har redovisat på kartan. Det är de två stegen. Jag vill markera att det var ett påfallande sätt att springa på. Något slags studs eller rullning, som om tyngdpunkten inte riktigt låg jämnt. Liljeros, fick ni se den så kallade fantombilden omkring den 6 mars, Lisbeth Palme, i tidningarna? Liljeros, ja, överhuvudtaget, Lisbeth Palme. Ja, i tidningarna. Liljeros, diskuterade ni det med Morten? Lisbeth Palme. Vi har diskuterat mycket. Liljeros, fann ni någon likhet med fantombilden och personen på brottsplatsen? Lisbeth Palme, jag sa det hela tiden att den jag har sett ser äldre ut och att man kan se äldre ut på grund av missbruk. Därför kan jag ha felbedömt åldern på 10 år när. Sedan sade jag att personen också hade ett bredare ansikte än fantombilden som gav både ett yngre och smalare intryck, Liljeros. Det finns ett telefonsamtal med er den 8 mars 1986, sidan 27 i huvudprotokollet, där står det: Fru Palme önskar, efter att ha sett det publicerade fotot på den misstänkte mördaren, komplettera sin tidigare utsaga något. Hon har även diskuterat saken med sonen Morten Palme. Här förefaller det som om ni har talat med varandra, ni och Mårten, om mannens utseende. Lisbeth Palme, nej, fantombildens utseende. Jag har jämfört med mitt vittnesmål, han med sitt. Liljeros, hon uppfattade det som om mannen på Tunnelgatan hade något rundare ansikte, dragen i övrigt, mun och näsa uppfattade hon som raka. Den korta halsen kan förklaras med uppdragna axlar. Kan ni ha sagt ungefär på det sättet vid förhöret, Lisbeth Palme? Ja, ungefär är kanske ett lämpligt uttryck. Liljeros, inte heller här står något om stirrande blick. Lisbeth Palme, nej.
Men han hade en stirrande blick. Primecrime.se. Jag vill fråga er. Ni berättar att ni stod och pratade med Mårten och dennes fästmö. Och att ni sedan skildes. Och att ni fick ett intryck av att det fanns en man i närheten. Sade ni så? Ljuset släcktes och så vidare. Lisbeth Palme. Det är möjligt. Liljeros. Är ni osäker på om det var en man i närheten? Lisbeth Palme. Nej. Men inte vad jag sade. Liljeros. Sidan 33 i förundersökningen. Där finns ett sammandrag av flera samtal med er från den 29 april till och med den 6 maj har jag skrivit här. Stämmer det? Ja, det är rätt. Maj. Det är rätt. Ja, 1986. Lisbeth Palme, signerat av vem? Liljeros. Gunnar Järner och Lars Tonander, tydligen två kriminalare. Och komplettering har gjorts 5 och 6 maj av Tommy Lindström. Det är ett kort sammandrag av flera olika förhör. Sidan 33, 8-10 rader nedifrån. De stannade utanför bokhandeln och samtalade. Under samtalets gång släcktes ljuset i bokhandeln. Lisbeth Palme lade inte märke till någon person i omgivningen. Det står alltså så, Lisbeth Palme. Nej, jag såg inte, men hade ett intryck av att någon var där. Vi flyttade oss så att ingen skulle höra vad vi sade. Liljeros, det var i varje fall noterat, Lisbeth Palme. Jag har inte sett någon i ansiktet, Liljeros. Intrycket att ni sett en man i närheten, emanerar det från samtal med Mårten Palme, Liljeros? Eller förlåt. Lisbeth Palme. Det tror jag inte, Liljeros. Tror inte att det kan vara så, Lisbeth Palme. Nej, jag tror inte det, Liljeros. Sedan på åklagarens frågor sade ni att er man blev skjuten. Ni ser en person vid färghandeln som ni bedömer på 5-6 meters håll, Lisbeth Palme, ungefär, Liljeros. Kommer ni ihåg om ni lämnat andra avståndsuppgifter, Lisbeth Palme? Ja, jag trodde att det var längre avstånd i början än det rimligtvis kan ha varit, Liljeros. Jag är ute efter er minnesbild. Vad ni själv kan ha uppfattat avståndet till, Lisbeth Palme. Jag är inte så bra på avståndsbedömning. Jag vet att det inte kan ha varit så långt. Jag har tänkt igenom det, Liljeros. Jag måste hänföra till samma sammandrag, Lisbeth Palme. Jag vet att jag lämnat olika uppgifter. Jag tror att den senare var den rätta. Liljeros, vilket avstånd skulle ni ha sagt tidigare, Lisbeth Palme? 10-15 meter, men det är nog kortare avstånd som gäller. Det är inte så. Thank you.
Ja, just. Det är primecrime.se. Ni kan mäta upp själva, Liljeros. Det beror på var mannen stod. Kan han inte ha varit längre bort? Lisbeth Palme, nej. Liljeros, sidan 34, femte raden uppifrån. Där talas det om stirrande blick. Mannen befinner sig på 10-15 meters avstånd. Det var tydligen en uppskattning. Lisbeth Palme, det är en felbedömning av mig. Jag är inte van att bedöma sträckor. Jag tänkte igenom det senare och förstår att det måste ha varit en kortare sträcka. Det finns en tendens att skjuta detta längre bort i psykologisk mening, Liljeros. Vid mordplatsen såg ni tydligen en mansperson åt grandhållet till Lisbeth Palme, ja, fast på samma sida som vi. Liljeros, på vilket avstånd? Lisbeth Palme, säkert 3 gånger längre än den här andra personen. Liljeros, kanske 20 meter. Lisbeth Palme, ja, det tror jag. Liljeros, var den personen ljus? Lisbeth Palme, det var mycket mörkare där. Jag uppfattade den personen mycket vagare. Det var inte så upplyst som vid färgaffären. Helin, apropå belysningen, använder fru Palme glasögon? Lisbeth Palme, jag använder glasögon på nära håll, men jag ser väldigt bra på lite längre håll. Liljeros, uppfattade jag rätt att efter den första iakttagelsen av mannen ser ni honom på andra sidan av Tunnelgatan, södra delen? Han tar några studsande steg, som ni sade. Lisbeth Palme, ja. Liljeros, skulle han ha förflyttat sig över Tunnelgatan? Eller har ni inte sett honom förflytta sig? Lisbeth Palme, jag har inte sett honom förflytta sig mellan Dekorimas fönster och det antal meter som gatan är bred. Den är väl inte mer än 6 meter bred. Jag vet inte hur bred den är. Jag vänder mig, som jag beskrivit, bakåt för att söka hjälp. Liljeros, sedan ser ni en person vid barackerna. Lisbeth Palme, det är vid ett mycket senare skede. Liljeros, hur lång tid kan ha gått från det mannen sprang iväg till baracken? Lisbeth Palme, jag ser bara 2 eller 2,5 steg. Liljeros, hur lång tid kan gå fram till dess att ni ser en person vid barackerna? Lisbeth Palme, kanske 2-3 minuter. Mellan 1 och 3 minuter. Det är mycket svårt att uppskatta tiden. Liljeros, ni har sagt att det kunde röra sig om 1-3 minuter. Kan ni göra någon bedömning om det är samma man som ni ser och hade sett tidigare? Lisbeth Palme, det råder en viss osäkerhet om det är samma person som står vid baracken, men den som springer bort och som står vid Dekorima är samma person. Jag kan inte helt säkert säga om det är samma person som vid baracken, men jag tror det på grund av den stirrande blicken. Liljeros, kunde ni se det på 40 meter? Lisbeth Palme, ja. Liljeros, har ni verkligen möjlighet att se på ett sådant avstånd när det är tämligen mörkt? Lisbeth Palme, ja. Jag har beskrivit detta på ett tidigt stadium. Liljeros, är det verkligen rimligt att tänka sig att en mördare stannar 1-3 minuter? Lisbeth Palme, det är orimligt, men det är naturligtvis en orimlig person. Liljeros, kan ni ha tagit fel i det här hänseendet att det är en helt annan människa som står där borta? Lisbeth Palme, jag har sagt
att de två första iakttagelserna är jag Primecrime.se. Säker på att det är samma person, men att det kan finnas en viss osäkerhet. Jag bygger på den stirrande blicken och det egendomliga beteendet att stå kvar även vid den första platsen. Jag har bedömt ett sådant beteende ur psykologiskt hänseende, Liljeros. Ni menar att det skulle vara rimligt att stanna kvar på detta sätt, Lisbeth Palme? Nej, det är inte rimligt, men det anger att det är en person som har mördat tidigare. Dödat tidigare. Liljeros, det är er uppfattning. Sedan beträffande samtalet, konfrontationen 14, och sen kommer det tidsangivelse igen. Är det mars? Det 14 december. December, är det? December 1988. Var skedde det? Var fick ni se videofilmen, Lisbeth Palme? Vad heter lokalerna? Åklagarämbetet, Liljeros, Riksåklagarämbetet möjligen. Varför skulle konfrontationen äga rum just där, Lisbeth Palme? Det skulle skapas förutsättningar som var utan störande inslag, eftersom jag bedömt det som så viktigt att inte ange fel person, Liljeros. Själv var jag inte underrättad om en sådan konfrontation på kvällen den 14 december. Var det ett önskemål från er sida, Lisbeth Palme? Jag blev tillfrågad och sade att jag ville ha så liten krets som det var möjligt. Liljeros. Vad föregick förevisningen av filmen? Vill ni berätta det en gång till, Lisbeth Palme? Ingenting, Liljeros. Det sades väl någonting, Lisbeth Palme. Att det skulle göras en videokonfrontation med anledning av att det var en person häktad. Liljeros. Att en person var frihetsberövad. Ni tillät tydligen inte bandinspelning vid det tillfället heller. Lisbeth Palme, nej. Liljeros, vill ni svara varför? Lisbeth Palme, på samma grunder som förut. Gå tillbaka till protokollet. Jag har redan redovisat det. Liljeros, det är en kontrollfråga från min sida. Lisbeth Palme, det är ett kontrollsvar från min sida. Liljeros, sidan 35. Ni får först se hela videofilmen. Kommer ni ihåg vilken kommentar ni gjorde först? Lisbeth Palme, jag sade någonting om att nummer 8 såg alkoholiserad ut. Liljeros, tyckte ni att personen skilde sig från övriga? Lisbeth Palme, jag såg omedelbart att det var vederbörande som jag sett. Han skilde sig så att jag kände igen honom. Liljeros, men ni sade att man kunde se vilken som var alkoholist. Lisbeth Palme, ja. Det såg jag också. Liljeros. Sen gjorde ni några uttalanden om de andra personerna som var närvarande i konfrontationsgruppen. Gjorde ni några uttalanden om några andra personer i gruppen, Lisbeth Palme? Jag kommer inte ihåg det. Liljeros, det står en anteckning om att nummer 9 och nummer 11 har drag som passar hennes beskrivning, men inte som 8 och har inte heller 8:ans ruskiga utseende. Men det måste betyda att ni stannade upp för nummer 9 och 11 också. Lisbeth Palme, det finns alltid drag hos olika människor, men det var nummer 8 som överensstämde. Liljeros, kommer ni ihåg om ni fick se en sekvens med nummer 8
en gång till. Lisbeth Palme, jag begärde det senare vid ytterligare ett konfrontationstillfälle. Liljeros, jag vidhåller, jag uppehåller mig vid den 14 december. Lisbeth Palme, eller jag uppehåller mig vid den 14 december. Kommer ni ihåg att... Det kommer jag inte ihåg. Den 14, ja just det, Lisbeth Palme. Nej. Ja just det, Lisbeth Palme kommer inte ihåg. Det var väldigt ansträngt, Liljeros. Hur länge pågick samtalen eller förhören på Riksåklagarämbetet på ett ungefär? Lisbeth Palme, jag vet inte hur lång tid det tog att visa, men det går väl att undersöka. Liljeros, kommer ni ihåg om bilden frystes vid det tillfället? Lisbeth Palme, vid nästa tillfälle begärde jag det, men jag kommer inte ihåg hur det var vid första tillfället. Det var väldigt obehagligt. Liljeros, ställde ni några speciella frågor till åklagarna vid tillfället? Under eller före konfrontationen? Lisbeth Palme kommer inte ihåg. Liljeros, det står antecknat. Därefter hade Lisbeth Palme en del frågor rörande nummer 8 med utgångspunkt från att nummer 8 var gärningsmannen. Jag vet inte vad som avhandlades. Jag var ju inte närvarande. Minns ni något? Lisbeth Palme, nej, jag kommer inte ihåg. Jag frågade väl på vilka grunder han satt häktad, Liljeros. Tyckte ni att det var en befrielse att man på detta sätt kunde lösa mordet, Lisbeth Palme? Det är en värdering som jag inte har tänkt över, Liljeros. Nästa gång som det sker ett förhör eller samtal med er är den 26 januari. Sidan 36 i förundersökningen. Var det likadant vid detta tillfälle att ni inte ville att jag som försvarare skulle närvara, Lisbeth Palme? Jag har försökt begränsa kretsen av de människor som jag har träffat på grund av det otroligt starka tryck som massmedia har utövat och där praktiskt taget alla uppgifter har läckt ut, sålts ut och på olika sätt missbrukats för att förstöra utredningen. Jag har hela tiden försökt att bidra till utredningen på allra bästa sätt. Liljeros, förstod ni inte själv att det kunde vara av stort värde att försvararen var närvarande? Lisbeth Palme, jag bedömde det ur hur jag skulle kunna göra konfrontation på ett bra sätt. Liljeros, är det särskilt mot mig som person? Lisbeth Palme, jag har inte träffat på er förrän idag. Liljeros, nej, jag bara funderar. Band fick inte heller vid det här tillfället användas av samma skäl som tidigare. Bandspelare fick inte användas. Det står antecknat mitt på sidan 37, fjärde raden, att ni fick ett intryck av att de tre iakttagelserna rör samma man. Men beträffande sista är ni osäker. Det står angivet att ni har gjort tre olika iakttagelser. Först 5-7 meter, sedan mannen springande på andra sidan Tunnelgatan och sedan att mannen skulle ha befunnit sig längre bort vid barackerna. Lisbeth Palme, ja. Liljeros, på sidan 37. Lisbeth Palme har ett intryck av att de tre iakttagelserna rör samma man. Lisbeth Palme, ja. De två första är jag mycket säker på. Det andra är naturligtvis en slutledning. Det är en person med stirrande blick
som har samma beteende Prime som den första iakttagelsen. Liljeros, jag talar om det sista förhöret den 26 februari. Är det riktigt? Januari. I år. Fick ni titta på videofilmen vid det tillfället, Lisbeth Palme? Jag tror att jag begärde ett sammanträffande för att få se den här videobiten. Det kändes som ett ansvar att göra det. Det var på mitt initiativ, Liljeros. Ja, det var nog på åklagarens och min begäran också, Lisbeth Palme. Ja, men ni hann inte före mig, Liljeros. Nåväl, ni fick se videotejpen. Kommer ni ihåg om ni fick se hela eller en viss person? Lisbeth Palme, bara nummer 8 begärde jag att få se. Liljeros, var det på fryst bild? Lisbeth Palme, både och. Liljeros, fick ni se hela konfrontationsgruppen inklusive 8? Lisbeth Palme, först nummer 8 rörde sig om... Vad står det här? Beträffande nummer 8 rörde sig under en viss tidsrymd, Liljeros. Det var bara nummer 8 ni fick titta på, Lisbeth Palme. Jag såg bara på nummer 8, inte på det andra, Liljeros. När ni fick se videotejpen den 14 december hade det gått nästan 3 år sedan den aktuella händelsen. Är det inte tämligen omöjligt att efter 3 år med någon större grad av säkerhet kunna peka ut en person? Lisbeth Palme, min säkerhet var stor. Liljeros, tycker ni inte att det är ganska omöjligt? Lisbeth Palme, det var inte omöjligt. Liljeros, ni var själv uppenbarligen i ett chockat tillstånd, uppriven. Det måste ni rimligen ha varit, inte sant, vid mordtillfället, Lisbeth Palme. Som jag sa det tidigare, jag var mycket observant och sökte hjälp, Liljeros. Ni tittade er väl omkring efter hjälp, Lisbeth Palme. Ja, Liljeros, hittade inte någon, Lisbeth Palme. Denna person stod närmast. Jag förstod inte då att skotten var så nära som det tekniskt har visat sig vara fallet. Jag uppfattade personen. Jag kände ett hot. Men det har jag inte nämnt eftersom det är en icke-objektiv iakttagelse. Jag fick ingen hjälp av personen, Liljeros. Ni måste väl ha böjt er. Det var ju er man som blivit skjuten, Lisbeth Palme. Händelseförloppet jag skildrar rör sig om kanske mindre än en minut. Liljeros, jag undrar. Ni måste helt enkelt ha haft uppmärksamheten riktad mot en man åtskilligt. Mot er man. Åtskilligt under den här tiden. Det är väl klart, Lisbeth Palme. Ja, Liljeros. Fru Palme, ni har ett... redan talat om ansvar. Ni måste besinna ert ansvar väldigt mycket. Min klient är åtalad för ett mycket, mycket allvarligt brott som han förnekar. Om det finns någon tveksamhet beträffande identifieringen måste ni medge det. Lisbeth Palme, självklart. Liljeros, finns det en viss grad av osäkerhet? Lisbeth Palme, nej. Liljeros, ett uns. Jag återkommer igen. Det är ju 3 år sedan det skedde. Har ni gått och burit på minnesbilden under 3 år? Lisbeth Palme, självklart. Spak. Syftar advokaten på konfrontationsfilmen, Liljeros? Ja, Lisbeth Palme. Det är vad jag också talar om.
Sen kommer en paus. Primecrime.se. Spak. Liljeros ville ställa ytterligare frågor. Liljeros, när ni och er man gick på östra sidan av Sveavägen, ni tittade i en affär. Ni gick ut efter Skandiahuset mot Kungsgatan. Mötte ni några människor, Lisbeth Palme? Jag vet inte, möjligen något par, men jag är inte säker. Jag tror inte på den sträckan. Jag vet inte. Liljeros, ni lade inte märke till någon människa som förföljde er. Lisbeth Palme, nej. Liljeros, när ni kom fram hörde ni en smäll. Er man sjönk ihop. Jag uppfattade inte. Hörde ni flera smällar? Lisbeth Palme, det är möjligt att det ekade. Liljeros, ni är osäker på om ni hörde två. Lisbeth Palme, jag blev ju skjuten också. Det ekade. Om det var två smällar kan jag inte avgöra. Det ekade mellan gatorna. Liljeros, gick ni på höger sida om er man? Lisbeth Palme, jag har gått igenom detta alldeles nyss. Liljeros, jag ställer frågorna ändå. Gick ni till höger om er man? Lisbeth Palme, jag har alldeles nyligen redogjort för detta. Liljeros, men det är riktigt att ni gick på höger sida i samband med första skottet och att ni höll varandra under armen, ni och Olof. Segnade ni själv ihop? Tappade ni steget? Jag menar fru Palme själv. Lisbeth Palme, jag har redogjort nyss. Det är samma förhållande. Liljeros, sjönk ni själv, fru Palme, ned? Lisbeth Palme, inte omedelbart. Det är fråga om en tidsrymd av mycket kort tid. Liljeros, ni tycks ha sagt, sidan 34 överst, i höjd med Tunnelgatan hörde hon en dov knall med ekoeffekt. Märkte att Olof Palme tappade steget och föll ihop. Hon själv som var på väg framåt drogs med neråt. Lisbeth Palme, detta var då en tidsrymd då jag också blev skjuten under den tidsrymden. Liljeros, är det riktigt att ni, fru Palme, drogs ned? Lisbeth Palme, ja, efter det att jag blivit beskjuten också. Liljeros, den första iakttagelsen. Ni ser en man på 5-6 meters håll. Ser ni detta efter att själv ha blivit skjuten? Lisbeth Palme, ja. Liljeros, kände ni smärta när ni själv blev beskjuten? Lisbeth Palme, ja. Jag blev ju beskjuten. Liljeros, gjorde det ont? Blev ni distraherade av smärtan? Lisbeth Palme, det var inte så djupgående att jag inte kunde försöka söka hjälp. Liljeros, gjorde det ont? Lisbeth Palme, inte så. Liljeros, ni säger att ni ser mannen några steg. Han lufsar iväg på något sätt. Kan ni ännu en gång beskriva mannens sätt att gå, röra sig eller springa? Några steg, säger ni. Lisbeth Palme, vi ser honom snett bakifrån. Det är något studsande i gången som jag lägger märke till vid samma tillfälle. 8-10 rader uppifrån, står det.
då hon senare såg mannen röra sig. Primecrime.se gjorde han ett spänstigt, vältränat intryck, Lisbeth Palme. Det var en studsning i de två stegen som gav ett spänstigt intryck. Det studsade till. Liljeros rullande är väl något annat än ett spänstigt och vältränat intryck. Lisbeth Palme. Det beror på hur man tolkar det. Liljeros. Den andra mannen hade en orangefärgad jacka eller liknande som befann sig längre bort. Lisbeth Palme, orangefärgad har jag inget minne av att jag har sagt. Liljeros, det har jag noterat. Vilken färg på ytterplagget? Lisbeth Palme, ljusare, midjelång, men längre bort och mörkare. Och jag är inte säker på det. Det var ljusare karaktär. Liljeros. Jag återgår ett ögonblick till konfrontationen den 14 december 1988. Ni fick klart för er att det var en man som var frihetsberövad. Häktad kallar ni det. Fick ni information om något ytterligare beträffande denne man? Lisbeth Palme, inte vad jag kommer ihåg. Det var mycket i tidningarna också. Jag kommer inte ihåg. Det har varit skrivet så mycket. Liljeros, jag undrar om den aktuella dagen. Konfrontationen ägde ju rum klockan 18 på Riksåklagarkansliet. Fått information under dagen av åklagarna, polisen eller massmedia om mannens situation. Lisbeth Palme. Inte via åklagare och polis. Liljeros. Nej, hade ni sett i tidningarna om det? Lisbeth Palme. Jag vet inte. Det är ju så mycket i tidningarna. Liljeros. Jag frågar beträffande den andra mannen som befann sig på visst avstånd och som möjligen hade beige ytterplagg. Var han avvisande mot er, Lisbeth Palme? Han vred på huvudet i sidled. Det uppfattade jag som ett avvisande av att ge mig hjälp. Liljeros. Begav han sig från platsen? Lisbeth Palme. Det vet jag inte. Jag såg honom inte mera sedan. Liljeros. Tack. Och Spak. Har åklagarna en fråga? Helin. Jag vill bara fästa uppmärksamheten på att det när vi bläddrar i förundersökningsprotokollet att det är noterat på sidan 29. Det är anteckningar av Holmer, andra stycket. Gärningsmannen har stirrande blick, ljus blick. Jag vill också peka på det på sidan 34, förhöret som hålls med fru Palme den 29 april, 6-7 rader uppifrån. Hon beskriver mannen som varande i 40-årsåldern, 180 centimeter lång, intensivt stirrande blick, etc. Spak. Advokaterna har begärt konfrontationsfilmen förevisad. Kan man begränsa den till vissa delar? Liljeros, först hela översiktsbilden. Sedan torde det kunna begränsa sig till 9 och 11.
Spak, kompletterande frågor med anledning primecrime.se av just visningen idag, Liljeros. Det kan bli eftervisningen av filmen. Helin, vad är avsikten när man har sett den? Liljeros, det finns anledning att visa den, speciellt beträffande 9 och 11. Lisbeth Palme, jag tänker inte titta på den. Jag har gjort det och jag har gjort min bedömning. Den står jag för. Spak, ska jag uppfatta det som att du vägrar titta på den och tänker gå ut? Lisbeth Palme, ja. Spak, vad säger åklagarsidan? Helin, jag förstår inte vad försvaret vill styrka. Liljeros, jag är ute efter att det kan föreligga en viss tveksamhet. Helin, tveksamhet om från Lisbeth Palmes sida eller? Liljeros, ja. Vägrar fru Palme att titta på den? Är det inget att göra åt det? Jag hade hoppats att fru Palme skulle se den och att jag fick ställa frågor. Helin, hon har sett den. Liljeros, ja. Men jag var inte med vid konfrontationstillfället den 14 december 1988. Spak, rätten kan inte tvinga Lisbeth Palme att titta på denna. Rätten tar 5 minuters paus och bereder parterna tillfälle till konferering. Liljeros, i det här läget är det inte mycket att diskutera. Fru Palme vägrar att titta på den. Och då är det inget att göra. Spak, är det något yttrande från åklagarna? Helin, nej. Spak, då får rätten avstå från denna filmvisning. Innan vi ber den tilltalade att komma ned hit kommer rätten att ta några minuters paus. Jag ber att åhörarna sitter kvar i salen. Och så var det en paus. Och Christer Pettersson kallas till rättssalen. Spak. Åklagaren får sedan fråga. Varsågod. Förhöret med Lisbeth Palme fortsätter alltså. Helin, det har kommit 2 personer till vid bordet där försvararna satt. Känner du igen någon av dem? Lisbeth Palme, ja. Helin, kan du säga vilken? Lisbeth Palme, den som sitter bredvid försvarsadvokaten. Helin, nummer 2 från vänster härifrån sett. Lisbeth Palme, ja. Helin, är han den man du såg i hörnet av Tunnelgatan, Sveavägen den kvällen? Lisbeth Palme, ja. Helin, är du helt säker på det? Lisbeth Palme, ja. Helin, ingen tvekan. Lisbeth Palme, nej. Och så säger Christer Pettersson, om du tror att det är som du säger, är det okej? Men om du inte tror det, ja, det är allt jag har att säga. Bak för ut honom, Pettersson, om du tror på vad du säger är det okej, inte annars. Spak, hade åklagarna ytterligare en fråga? Helin, nej. Spak, försvaret. Liljeros, fru Palme, ni har ingen kamera i huvudet. Finns det ett utrymme för någon tveksamhet här? Måste ni ange det? Jag säger som förut att den 14 december när ni såg den här, och så är vi tveksamma där, det skulle vara tejpen, eller? Tejpen, ja. Hade det gått nästan 3 år, är det inte tämligen omöjligt att vara så säker som ni påstår att ni är? Lisbeth Palme, jag är säker. Liljeros,
Är det någon form av önsketänkande för att få den här frågan löst? Lisbeth Palme. Primecrime.se. Löst för mig, Liljeros. Nej, nej, men överhuvudtaget. Så var det tystnad. Liljeros, ni måste besinna ert ansvar. Personen säger bestämt att han inte har varit där. Kan det vara så att det finns en osäkerhet? Lisbeth Palme, nej. Liljeros, ni menar att efter 3 år kan ni göra ett så säkert uttalande som ni har gjort? Lisbeth Palme, ja. Spak, då är förhöret avslutat med Lisbeth Palme. Nej, det enda var en sekvens där du sa det är klart att jag har sett en bild i tidningen. Den förstod jag inte riktigt. Det var alltså när Lisbeth Palme tillfrågades av Anders Elin. Jaha, var ska vi hitta det? Jag har antecknat det. Du sa, det är klart att jag sätter en bild i tidningen. Ja, det var...